Hur kan man direkt se utan att försöka lösa ekvationen att parentes x plus 7 upphöjt till 2 och därmed 9 är lika med 0 saknar reella lösningar? Så om vi skulle lösa den som vi brukade göra, x är därmed 7 upphöjt till 2 plus 9 är lika med 0. Och sen har vi, om vi sätter i båda led 9, så har vi x är därmed 7 är lika med parentes i kvadrat är lika med negativ 9. Här redan ser ni redan en av de orsakerna här att den här, den som jag ska ringa in med grön, kan bli negativ. Men om vi kvadraterar den så aldrig blir negativ. Så även om jag har x är lika med 11 till exempel, så negativ 11, så har jag negativ 11 minus 7 är plus 7. I kvadrat så har jag negativ 4 parentes i kvadrat är det, så blir det fortfarande positivt, så aldrig blir negativt. Men vi ska bara sudda bort den där gröna så att ni är inte förvirrad. Om vi ska kvadratera den så har jag x plus 7 är lika med roten ur negativ 9. Positiv, negativ. Så som vi vet att om det är negativ under roten ur kvadrat ur tecken, då är det ej reella rötter. Okay? Om det är negativ, så är det. Så jag har gett två orsaker. Orsakerna är att x plus 7 parentes i kvadrat aldrig blir negativ. Den är orsakerna. Och om ni ser den som under kvadratrotstecken är om det är negativ, om det är mindre än 0, då är det i reella rötter.